I Office 365 finns en verktygspalett och den här gången ska vi titta på Delve. Om du inte hittar den så kanske den finns här under Mina program. Här hittar du alla tillgängliga och vill du så kan du till exempel då ta bort tillfälligt vissa verktyg. Vad är då Delve? Ja, Delve är egentligen ett verktyg där du på ett visuellt sätt kan få en överblick över dina senaste dokument. De dokument du använder mest, som du har öppnat flest gånger. OneDrive kan bli väldigt fullt och eftersom den visas i alfabetisk ordning så är den inte så värst överskådlig, men Delve är det. Vidare så kan du se de dokument som andra har delat med mig. Alltså dina kollegors dokument som har blivit använt ofta och som har getts rättigheter till mig att användas. Och väljer jag startsida så finns alltså de mest aktuella, de senaste dokument finns här. Det som Delve inte gör är att Delve kommer inte att ändra på användningsrättigheterna för någonting överhuvudtaget. Delve är enbart ett verktyg att bläddra i sådana dokument som du också innan haft rättigheter till.